go again. I kinda wanna be more than friends, so take it easy on me. I'm afraid you're never satisfied. And here we go again. We're sick like animals, you play pretend. You're just a cannibal and I'm afraid I won't get out alive. No, I won't sleep tonight. Whoa, I want some more. Whoa, what are you waiting for? Take a bite of my heart tonight. Whoa, I want some more. Whoa, so what are you waiting for? What are you waiting for? Say goodbye to my heart tonight. And here we go again. I feel the chemicals kicking in. It's getting heavier. I wanna run and hide. I wanna run and hide. I do it every time. You're killing me now. No, I won't be denied by you. The animal inside of you. Whoa, I want some more. Whoa, what are you waiting for? Take a bite of my heart tonight. Whoa, I want some more. Whoa, so what are you waiting for? What are you waiting for? Say goodbye to my heart tonight. Christopher med Animal. Varsågod, Nicky. Kristoffer, jag vill börja med att ge en stor eloge för att du alltid är proffsig och du håller genomgående väldigt hög nivå. Men sen det du själv har varit inne på tror jag eventuellt kan vara en nackdel för dig. Din magkänsla att låten kan uppfattas som tråkig och att den inte riktigt det har ingen del där det blir så här wow-effekt i hela numret. Och det är så viktigt att ha det nu. Alltså, jag tycker att det här var ett smart val, för att det här är en låt som kommer hjälpa dig, pusha dig till med större utveckling. Det är mer av being, less of doing. Och någonstans om du skulle sjunga mer av de här låtarna, jävlar vad det distar den här. Om du skulle sjunga mer av den här typen av låtar så tycker jag att du ska kolla in Johnny Rotten. Jag måste säga en sak, jag blir inte riktigt klok på dig, för jag har tänkt på det hela veckan, kanske inte varenda minut, men det är så här att det är lite så här att du är en väldigt spexig, humoristisk person och ibland så försöker vi få det att bli någon annan, man målar ju liksom inte om zebran. Du kanske bara ska få vara som du är och ha en bred färgskala och liksom göra massa olika stilar. Du kanske inte behöver sätta ditt fack, så är det. Så jag tycker faktiskt du gjorde det här bra. Ja. Det var ett skönt och coolt nummer, det var det. Och varför vi har bråkat med det är för att vi har känt att vi hade en 40 kilos lyxlax från Murrumsån som vi är liksom ja! Och sen så blir det så här, du vet när det blir så förvånansvärt lätt att veva, man liksom tappar kroken. Jag tror att du liksom krokar på bra ikväll igen. Nu känner jag att nu kommer vi komma dit vi ska. Jag vet inte tappat honom. Nej. Inte på långa vägar. Tack så mycket.